38 sekunderna så har ni inte klarat av det. Då har vi fått dödsfall i publiken, det vill vi inte ha. Ni som står upp, ni kan göra det, men vet bara att ni riskerar livet. Kanske beror det på att det är så mycket rock så att ni inte pallar det. Eller så har jag en sågklinga som kommer flyga över hela publiken och klippa huvudet av er. Man vet aldrig, det är det som är så spännande. Stick ner! Okej. Är ni med? Ja! And the Iceman! Klart som fan de är med. Mina damer!